TV4s plötsliga besked, nya historiska ändringen i Sveriges mästerkock 2024, blir inget. Årets säsong av Sveriges mästerkock är igång och nu kämpar hemmakockarna om den prestigefulla pokalen och ett kokbokskontrakt. Men i år blir inte tävlingen som tidigare. Nu meddelar TV4 att man tar bort ett moment. En ny säsong av TV4s långkörare, Sveriges mästerkock, är i rullning. TV-programmet hade premiär i TV 4 januari 2011 och har sedan dess fått tusentals matintresserade landet över att bänka sig framför TVn. I år var det hela 2000 personer som sökte, men enbart 80 av dessa fick komma och laga mat för juryn. Sedan dess har flera deltagare gallrats ut en efter en, tills det bara var 12 kvar. I år har vi en härlig blandning av unga och äldre deltagare i Sveriges mästerkock. De har även olika kunskaper och erfarenheter när det kommer till matlagning, vilket gör att vi får in hela världens kök i mästerkocksköket. Vi har en spännande säsong att se fram emot där det kommer att ske många oväntade saker, säger Mischa Billing i ett pressmeddelande. Hon fick lämna Sveriges mästerkock. Under förra veckan var det dags för topp 12 att inta det riktiga tävlingsköket. Dagens uppgift blev att laga en maträtt som representerade dem. Efter en hård kamp var det till slut 19-åriga Alicia Andersson, Midom Kejser, 26, Stefan Hassnert, 67, och Tess Medina, 29, som gjorde sämst ifrån sig och fick göra upp i en ny tävling där de fick göra tre olika sorters pavlova. När juryn gjort sin bedömning var det till slut Midom Kejser som fick lämna. Nya ändringen i Sveriges mästerkock. Tidigare år har de som åkte ut ur tävlingen fått fortsätta i TV-programmet, efter stängning. I programmet som visats efter Sveriges mästerkock har de utslagna mästerkockarna fått en ny chans att tävla mot varandra. Till en början var det Marcus Aujalay som var jury i programmet och vinsten var en hel kväll i hans kök på Tegelbacken i Stockholm. Förra året var det däremot kocken Tim Almegård som var enväldig domare, att då var vinsten en hel kväll på hennes lyxiga restaurang Doma. Men något, efter stängning, blir det inte i år, det rapporterar Nyheter 24. Nej, det blir ingen, efter stängning, i år, skriver programmets pressansvarige, Anna Lundqvist, till sajten.